Det finns två bra sätt att lägga in en film från Youtube på Canvas. Det ena är superenkelt och det andra kräver lite mera, men det ger dig mycket mer möjligheter. Bägge två går så snabbt. Så jag ska visa dig båda. För att det ska funka så behöver du befinna dig någonstans på Canvas där du har tillgång till Canvas textredigeringsruta, alltså den här menyn och rutan att skriva text i. Det kan till exempel vara i en diskussion eller på en sida. Och om vi börjar med det supersnabba sättet så är det bara så att du går till Youtube och så hittar du den film du vill använda. Du hittar adressen till filmen och så kopierar du den och sen går du till textrutan och så skriver du eventuell text. Och när du har skrivit texten så klistrar du in länken du nu ska kopiera där. Och då ser det ju bara ut som en helt vanlig länk. Men kolla nu här när jag klickar på Publicera svar eller Spara ifall det är en sida. Omedelbart så sätter Canvas in en liten, liten frimärksbild av filmen och klickar man på den här frimärksbilden så kommer filmen upp i något större storlek och man kan spela upp den direkt inne i Canvas. Och det lite mer eleganta sättet då. Ser du här under filmen att här finns en Dela-knapp? Klicka på Dela-knappen och välj att du vill bädda in filmen så får du en kod för inbäddning och här finns också till exempel funktionen att du kan välja att du vill att filmen ska starta vid någon speciell tid. Jag tar och bockar i den och så kopierar du den koden. Då är koden kopierad till datorns minne och sen tillbaka till sidan där du vill ha filmen. Sätt markören där filmen ska vara och så väljer du Infoga Bädda in och i den här rutan ska du klistra in koden du nyss kopierade. Så här ser hela koden ut och här är en kul grej att lägga märke till. Ser du de här siffrorna? De talar om hur stor filmen ska visas på sidan och de går att ändra. Jag tar och ändrar till 800 och 450. Jag ska ge dig lite förslag på olika storlekar i slutet av den här filmen. Sen är det bara att klicka på knappen för att skicka och publicera och då blev den så här istället. Du ser skillnaden, va? Här är den där jag bara klistrade in länken och här är den där jag eh, la in koden och även gjorde den lite större. Och här är några förslag på olika storlekar som du kan testa ifall du vill experimentera med storlekarna.